Hej och välkommen till Lappudden i Nordingrå. De allra flesta besökarna kommer hit till Nordingrå och till Lappudden på sommaren. Men även vintertid är det fantastiskt fint. Särskilt sådana här soliga fina dagar. Här på Lappudden så erbjuder vi boende för upp till 10 personer. Och dessutom kan man bada bastu och vildmarksbad här. Och har man lust att åka skidor så finns det jättefina spår här i närheten. Ja, vi har en hel sjö här där man kan åka skidor. Vågsfjärden. Så passa på och kom hit även på vintern och ta lite semester. Och sen har vi ju jättemånga fina platser ute i havsbandet som man också kan besöka på vintern. Till exempel Rotsidan och Bönhamn. Så välkommen till Nordingrå på vintern.